God kväll och välkomna till Vad är en människa? Det här med att vara människa är inte helt lätt. Vi är ju den enda varelsen som vet om allt elände som finns här på jorden. Och vi är också den enda som vet om att vi för varje dag kommer närmare och närmare vår egen död. För att kunna orka med det här överhuvudtaget så måste vi människor ha någonting att tro på. Och det behöver inte vara en gud eller en livsåskådning eller någonting sånt där. En del kan tro på till exempel att just den här relationen som de nyligen har inlett, att just den verkligen ska funka, eller att de faktiskt ska få mer tid för barnen nästa år och hinna lägga pussel och baka bullar och såna här saker. Men vi verkar som att vi alla behöver någonting att tro på. Och vi ska prata en del om vad människor tror på och lite grann om varför och hur man gör det och en del annat sånt här intressant. Och det ska jag göra med Christer Hedin som är religionshistoriker. Välkommen hit. Mm, tack, tack. Jag tänkte faktiskt börja med ett litet tankeexperiment med dig. Jag hörde författaren och journalisten Mustafa Jan som var sommarpratare här om året. När han berättade för mig om hur det här gick till när de skulle presentera sommarpratarna så ville de att alla skulle ha en sån här krans på sig. Och han ville inte ha en sån här krans på sig för han kände sig larvig i den. Det kan jag erkänna för er att jag känner mig också ganska larvig. Jag kan sätta på mig den här så ni ser hur jag ser ut så här. Och då ser man väldigt larvigt. Ja, det kan ni själva bekräfta. Han tackade nej och sa att jag ska inte ha någon. Och när de kom tredje och fjärde gången till slut så sa han så här: nej, det är mot min religion. Jag kan inte ha en sån på. Varpå alla svenskar omedelbart backade och kransen liksom inte förekom längre taget. Det var ett väldigt bra sätt att få slut på den här diskussionen. Därför att vi är inte vana vid att någonting är heligt överhuvudtaget. Är det här typiskt för vårt samhälle så att säga, att om någon säger att nej, men det här skyller på en religion, en livsåskådning, då har vi ingenting att sätta emot. Vi kan inte bedöma det utan vi backar direkt. Mm. Jo, men det tror jag är typiskt. Därför att vi är så osäkra inför de frågorna som berör religion och tro och helighet. Och då blir det som ett område där vi känner oss lite skrämda att vi ska göra bort oss. Och därför är det väldigt tacksamt att säga på det sättet. Och det finns ju många exempel på bland annat några från Balkan som kom till Perstorp för några år sedan och sa att vi får inte lov att tvätta mans- och kvinnokläder i samma tvättmaskiner för att vi är muslimer. Och de var hyggliga nog och byggde om alla tvättstugorna, så det stod alltså en man på den ena, precis som på toaletterna, och en kvinna på den andra. Och sen så var det någon som frågade mig, var står det i Koranen? Ja. Kunde ju ganska säkert säga att det inte står i Koranen. Okay. Och det där visar sig att det är säkert från romerna den där traditionen kommer. Men de hade ju bott på Balkan, dessa muslimer, och kom till Perstorp. Och därför så fick de sin vilja fram. Det var ingen som, när de sa det står i Koranen, var det ingen som ens frågade jaså var. Och är det verkligen den enda tolkningen? Eller sånt där. Utan man accepterade vördnadsfullt kan man säga. Och det är väl ganska vackert. Runt döden finns ju ett antal faktorer då som man har väldigt vördnad för. Det beror ju på att döden är en sån viktig del av livet och att man faktiskt vill vara väldigt försiktig med det. Mm. Sen när det gäller de här övernaturliga makterna och deras företrädare i vår värld, då kan det finnas sådana. Det finns heliga symboler som kanske många skulle dra sig för och där det genast blir mycket diskussion om det. Mm. Till exempel korset som någon fackförening för en 15-20 år sedan hade en affisch där de la ut en svensk flagga och så lät de en arbetare lägga ut sig på korset så det såg ut som att man var korsfäst. Då blir det en ivrig diskussion om det, om de missbrukade det här korset som alltså symbol för Jesus. Så att nog finns det gränser för det där. Ja, men den svenska flaggan är väl i sådana fall, den har ju till nyligen varit så att man inte fick skända den och så, men nu gör ju folk det mesta. De skriver Brynäs eller vad heter det, sådana här fanklubben, vad heter det, AIK-fans från Värnamo och sånt där står det i en, så hänger de upp en flagga. Men då kan man lika gärna diskutera om gult och blått om man får lov att klä sig i det. Men den flaggan
flaggan är inte... Min mamma blir upprörd när någon sveper in sig i en flagga. Mm. Men bland yngre människor så är inte den längre helig. Och det föremål verkar ju så att säga... Det är väldigt lite som är känsligt för oss. Det är väldigt få som är heliga på det sättet. Och det beror väl på att man tycker att man ska ha en liksom naturlig kontakt med allting. Man har ju alltid diskuterat om det finns vissa ämnen som man nu inte får prata om. Och sånt nej. Och sen blir det alltid mer frestande. För att det ser man ju då att i ett genomkommersialiserat samhälle som vårt, då är det som är tabubelagt alltid lockande att ägna sig åt, därför att det väcker större uppmärksamhet. Och då blir det sådana här frågor. Och då slits det ner. Man dras till någonting för att det är spännande och för att man inte får, då liksom... Ja visst, och så att vi kan bara se på alla i puberteten som lockas av satanism. Alltså. Det är ju väldigt lite, men tidningarna njuter av de där satanistiska excesserna. Därför att vi andra blir så fascinerade av det. Ja, just det. Satanism är, det är bara en vardagsgrej hos vissa i 16-17. En liten period man går igenom. Sen så släpper man den där lilla... Ja, alla vanliga gör det. Finns alla har vi gått igenom vår lilla satanistperiod. Eller hur? Och sen lägger man den bakom sig. Men om jag skulle försöka hitta någonting... Jag har funderat mycket på det här. Ibland det som jag kan tänka skulle uppröra människor mest om man skulle försöka hitta någonting i Sverige, det är nog inte lätt att få folk att bli upprörda. Det är som man säger om jag satt i tv och sa, hörni, det här med demokrati, det är ju bara skit. Det är ju värdelöst. Det är väl en av de få saker som verkligen nästan alla människor tror på som vi har, och kanske också vissa vetenskapliga fundament. Ja visst, och då följer det med de här sakerna med jämlikhet och allas lika värde och sånt. Alla människors lika värde, vad är det för smörja? Då skulle jag vara riktigt illa ut, eller hur? Ja, det är jag övertygad om. Ja, men det är väl det närmsta man kan tänka sig. Ja. Det här är ett hypotetiskt exempel. Jag erkänner absolut alla människors lika värde, så ni inte sitter och gör några felaktiga anteckningar, ni som antecknar. Men det var väl någon Nobelpristagare nyligen som sa någonting om att färger inte hade samma intelligens. Just och då blir det ju väldigt tveksamt. Det var väl nästan som att du lämna tillbaka Nobelpriset efter att ha sagt något sånt. Men det kan man inte... Alltså, det är väl ganska skönt om det är någonting som är heligt, därför att det visar ju ändå att det finns vissa gemensamma värden. Om det inte finns någonting som man är överens om att det här är käpprätt galet om man gör så eller så, då är det ju så att då är det ju frågan om vi på något sätt arbetar åt samma håll eller om vi alla arbetar åt olika håll, och då är det väldigt svårt att ha ett samhälle. Ja, men du märker ju lätt att bli ihåligt, för man säger till exempel livet är heligt, och Albert Schweitzer, han sa en gång vördnad för livet. Albert Schweitzer var en missionär som verkade och fick fredspriset och sånt där, han var oändligt beundrad. Då frågade alla, vad är ditt livsmått? Och då sa han, vördnad för livet. Och då var det riktigt så alla bugade sig för denna fantastiska formel. Ja. Men vad är vördnad för livet? Alla har det och ingen visar det. Nej. Alltså man kan lika gärna säga då att man inte kan äta kött då, om man har vördnad för livet. Och då säger naturligtvis några andra, jo visst. Tolkningen av det kan vara tusentals olika. Det är så olika, vackert så att det kan betyda allting. Och det är det vi ofta samlas omkring. Det är det som är risken med saker som är sanna. De sägs ofta och då blir de det som kallas för klisché eller schabloner. Det vill säga man bryr sig inte längre, man hör dem inte. Jag uppfattar det som att det finns två väldigt fundamentala funktioner som nästan man hittar i nästan alla religioner. Den ena, det här att besvara de stora livsfrågorna, att så att säga ge någon slags existentiell förklaring till varför man finns och sånt här. Och det andra är den mer sociala biten, att skapa gemenskap mellan människor och kunna ha gemensamma värdegrunder som ett samhälle kan byggas kring. Är det de två viktigaste funktionerna för en religion? Just det, man får bara fundera på det där sista med samhällena. Där, för att idag har vi ju ett mångreligiöst samhälle. Hela Europa är mångreligiöst. Och en gång i tiden trodde man att det inte gick att hålla ihop en stat om man hade olika religioner. Så tänkte Karl den XI på sin tid. Och sen kom Fredrik den Store och sa en gång i tiden, i mitt rike får var och en bli salig på sin fason, som man sa, eller på sitt sätt. Alltså man fick göra hur man själv vill. Ja, det lät ju som det skulle vara en katastrof då. Men det har ju faktiskt gått att hålla ihop samhället. Men det tar lång tid att fatta att man kan ha olika religioner i ett samhälle, och under tiden får vi alla de här hädelseåtalen som har drabbat Hjalmar Branting och Strindberg och alla de där. Därför att när man överhuvudtaget intresserar sig för hädelse, då är det alltid för att man är rädd att samhället ska braka samman. Om man inte har samma religion, då har man inte samma respekt för rätt, och då har man kanske... tror man till och med att man inte har samma uppfattning om vad som är rätt. Ja, just det. Det kan man mycket väl ha, och då har vi det här som du nyss sa, en
värdegrund eller grundläggande värden. Och idag är det väl det som håller ihop Sverige. Vi har ju många olika religioner. Men det kanske är det, ja exakt, men det kanske är det som har krävts, så att säga, att det har kommit andra saker som har varit tillräckligt starka som vi tror på. Som vi pratade om, demokrati och människors lika värde och vissa vetenskapliga principer. Då behövs inte längre religionen på samma sätt så som att hålla ihop samhället. Men om man tittar på det evolutionärt sett så kan man säga att det är ju, och då vet ni allihopa att evolutionärt betyder utvecklingshistoriskt, så att ni inte sitter med mycket krångliga ord han använder. Det är ju svaret på en slags grundläggande fråga. Människan är ett flockdjur, men hon är också lite egoistisk och vill måna om sina egna intressen. Och det finns ju ett slags problematik i det här, att man vill, om alla arbetar för gruppens bästa så är det bra för alla. Men det bästa är naturligtvis om man själv skulle kunna slippa det här. Jag kan ta ett konkret exempel. Om vi nu säger att min bostadsrättsförening ska ha en sån här städdag som de har ibland och så vidare. Så gynnar ju det alla oss i bostadsrättsföreningen om vi städar och putsar fönstren och gör fint, därför att vi sparar en del pengar som annars skulle läggas på hyran och sånt där. Om jag kan uppmuntra allihopa att delta i det här så kommer det att vara väldigt effektivt. Men om jag själv kan hitta en anledning till att jag inte ska delta utan istället kan sitta på kammaren och skriva manus och få betalt för det och sånt där, så är ju det den maximala vinningen för mig. Så att säga. Eller om man kan få alla andra att sluta köra bil, då kan jag köra, för då gör det inte då, exakt, då blir det jättelugnt och skönt i trafiken. Så att säga. Men på många sätt så kan man se hur många religioner, om man tittar på dem historiskt, ofta har just kunnat sätta upp regler, moralprinciper och annat som löser det här dilemmat. Som gör det svårare att vara egoistisk. Men ibland har man trott så här, att om man inte tar det uppifrån och säger det är Gud bestämt, så skulle inte folk bry sig om det. Och det är lite risk att det kan ha varit så. Det är det som är problemet, att det fordrar ganska mycket utbildning, eftertanke och gemensam diskussion för att man kommer fram till att man faktiskt behöver ställa upp. Och att göra det här av logiska skäl istället för att göra det av rädsla för någon slags högre makt som man inte kan. Det kan vara mycket bekvämare att säga sådär, Gud har bestämt det, och då kommer det helvetet om du inte gör det. Ja, men det kanske var den enda möjligheten du kunde bygga lite mer avancerade samhällsformer för i världen, att någonting hade en så stor auktoritet, eller hur? Kanske, men kanske, du menar att det inte hade gått att starta en skola för i världen, för det hade faktiskt gått att syssla med folkbildning då också. Men det var ingen som gjorde det, för man trodde alltså att man var född till någonting länge. Och man gick i skolan därför att man var någonting. Och idag tror man gärna att man går i skolan för att bli någonting. För att bli någonting. Nej, men det är en jätteviktig skillnad. Mm. Om man tittar på många religioner som ger ett löfte om någonting i nästkommande, ett liv efter detta, att man kommer till paradiset eller någonting sånt där. Kan det vara så att det här är ett finurligt sätt för att skapa de ultimata förutsättningarna för att samarbeta, och att det vi egentligen lever i är paradiset när vi arbetar, men vi måste ha ett mål för det, för att kunna ha det här goda samarbetet. Precis som man säger att Karin Boye har ju någon fin dikt här som handlar om att det inte är själva målet som är det viktiga, utan det är resan dit. Men man kan inte göra en resa om man inte sätter upp ett mål. Man bestämmer sig, nu åker vi till Skövde, och så visar det sig att det var inte Skövde som var det här fantastiska, utan det var hur roligt vi hade när vi åkte till Skövde. Men vi hade inte kunnat haft så roligt när vi åkte till Skövde om vi inte hade åkt till Skövde, så att säga. Vi måste inbilla oss att det är det här vi på väg. Och på samma sätt att man måste skapa en kultur där man inbillar sig att vi strävar mot ett gemensamt mål. Vi ska komma till paradiset i livet efter detta. Och det är då vi fungerar bra och lever våra liv bra tillsammans. Mm, det där är väldigt troligt att det har varit så. Nu är det ju en väldig risk att du försöker att försvara religion för att den, genom att säga att den är nyttig. Va? Och det är snarare att den historiskt sett har varit nyttig när man inte har haft vårt perspektiv att kunna bygga samhällen ifrån. Vi kan ju säga så här, vi åker till Skövde, vi skiter i Skövde, det är ett trist konditori, vi ska bo på Billinge Plaza, det är inget märkvärdigt alltihopa. Men vi kommer ha så himla roligt. Vi sjunger i bussen och vi har det toppen och vi älskar varandra. Eller? Vi kan veta om det här. Du menar att den kan ha uppstått av andra skäl, men när den väl fanns där så gjorde den viss nytta. Och det är väl säkert sant, för att det var ju så man brukar försvara det. Och det är därför Tegnér sa en gång att man hade gjort religionen till ett bihang till polisen. Mm. Alltså han menade att Gud kontrollerade då ända in i sängkammaren, och det gjorde alltså en viss nytta, så att inte folk hade samlag som gjorde att det ledde till barn som inte var välkomna. Och, sånt där. Och så har man naturligtvis tänkt, och det där andra du säger om att man ska ha ett mål bortom horisonten, det
bör ha haft en viss funktion, va? Därför att då har man känt att det här är ett arbete och Gud har gett oss en sorts stenbrott där vi kan kämpa för att förädla möjligheterna. Mm. Och det perspektivet kan man ju mycket väl föra in i världen. Det kunde väl många marxister hållit med om också. Ja. Att vi har alltså ett jobb för att arbeta fram det klasslösa samhället. Eller ja, just det. Att betydelsen av det gemensamma målet. Ja.